Hej Peter! Hej! Peter, sist vi sågs då var vi i Bali. Ja, alltså, det där är så bara place to be. Jag kommer aldrig glömma den där resan. Nej, wow. Inte jag heller. Jag vill dit igen. Vänta, Bali? Varför har vi aldrig åkt på en romantisk resa tillsammans? Men älskling, vi åkte ju till Skara Sommarland i somras. Det var väl mysigt? Som jag betalade för. Skara Sommarland, ew.